För de som följer Robin och Sigrid på sociala medier har ofta fått se uppdateringar kring hur det går med familjelivet och hur de njuter av bebisbubblan. Men nyligen lämnade Sigrid den lilla bubblan för att bara rå om sig själv och göra en förvandling. Det är på sin Instagram som Sigrid visar upp hur hennes annars vanliga ljusblonda kalufs har bytts ut mot en mörkare färg. Lite mörkare och mycket fräschare. Efter undergraviditeten så fick jag en mörkare utväxt. Istället för att ta bort den helt så gjorde vi mitt hår mörkblont, eller bronde, som det kallas. Så nöjd, skriver Sigrid stolt. Och den nya frisyren tycks verkligen gå hem hos hennes följare. I kommentarsfältet överöses stjärnan av hyllningar. Oerhört fint färg på håret, skriver en person. Well, det är som mormor säger, allt klär en skönhet, skriver en annan person. Du glänser. Så snygg och färgen är bara så fin, skriver en tredje. Men WOOW. Thank you.